Får vi säga till om det gör ont. Hur känns det där, Anders? Det känns bra. Om jag skruvar lite här, hur känns det då? Fan, sorry. Det gör ingenting, Anders. Tja! Jag heter Jonny, kommer från Tyresö, även kallad Jonny Nator. Kallas även slaktaren, inte jag då, saken där nere. Alltså jag är här för att knulla liksom, och jag kommer definitivt släppa kulan till hem alla cashen. Ja, nej, det här är inte Paradise Hotel, det är X on the Beach. Man kan inte vinna några pengar. Aha. Alltså så här är det, jag gillar tre saker i livet. Och det första är att knulla. Det är första. Och andra är knulla också. Och tredje, det är geografi. Det är knulla också. Det är knulla också. Jag gillar att knulla tre gånger för rad. Bam, det är knulla liksom. Hej och välkomna till Jonas testar. Idag ska vi testa Stureplan. Sture P! Vad känner du om det? Ja... Det är bara ett skämt alltså, det är bara ett skämt. Ja, men alltså, ja. Nej, men sorry. Nej, men sorry. Du får styra dig, säger jag. Ja, absolut. Ja. Förlåt, jag ber om ursäkt. Det är bara på skämt. Vilka fina cigarrer. Vilken av de här ska man röka om man är på Stureplan? Det är den där. Okej. Okay. Och det är en riktig Stureplansrackare då? Mm. Kombinera mjukhet med... mycket smakrikedom och komplexitet. Oj då, oj, det låter fantastiskt. Mild och krämig. Mild och krämig, oj. Det tycker jag låter bra. Vi tar den. Mm. Would you ever consider moving to Sweden, you know, full time or, you know, like... No, we have more times do a short trip to Sweden, yes? Oh, like... Maybe 4 or 5 days. You mean a trip? Viral gone sexual gone wrong, liksom. Backfires och sånt. Jag kände såhär, att det här är jag, liksom. Så jag skaffade mig en liten kamera, liksom, och en polare som stod i ett par buskar och filmade när vi gjorde det. Och så bara körde vi hårt, alltså. They won on 7-2 and we managed to come back 7-8. And thankfully, we said that don't play it that often. There have been a few changes very recently on that on the production to make it a little bit more T-side. Ja, den här skulle jag vilja säga är lite som en skattkammarö. När man suger lite så känner man att man snart kommer hitta skatten. Min livspartner, min sambo, blev avrättad som ett socialt experiment. Och det är där någonstans jag känner att gränsen har... Man har gått över gränsen. Men nu är det illa. Nu är det illa. Man kan ju knappt gå ut. Och hund har jag, men det går inte att gå ut. Så otäckt är det. Man blir rädd överallt. Varenda gata. Det är så fucking lätt! Varför så jävla mycket drama? Vad fuck säger du? Har du tagit min sista kanelbulle? Alltså vem fuck har tagit min kanelbulle? Jag betalar för den där jäveln. Grejen är, det är folk som vill ta bilder från... Alltså det kan ta... Om jag ska gå så här 10 meter på stan, det kan ta 50 timmar. För att folk, alltså de kommer från ingenstans och vill ta bild med knulljonny liksom. Och alltså jag gillar det som fan. Det är liksom... folk älskar ju mig liksom. Jonny funkar lite som en apparat liksom. Så här, Jonny är här. Hjärtat, här är pumpen liksom. Och här nere, vet du vad är där? Maskinen. Jonny har maskinen där nere såklart. Det är så många som följer Jonny och så många som vill se Jonny. Så vi tänkte så här, vad kan vi göra för att mjölka ut cashen liksom? Hur kan vi göra för att bara mjölka ut varenda liten krona som finns i de som följer Jonny? Så du vet, nu håller jag på, jag kommer fixa då när Jonny inte har knullat eller något. Då drar han till en studio. Och repar inför sin... han spelar in sin nya sommarplåga som han kommer släppa. Nej, så jag märkte att jag var jävligt bra på att sjunga ganska snabbt. Alltså det var direkt när jag hade kommit hem från X on the Beach så körde vi... Vi kom hit till studion ganska snabbt liksom och började repa direkt. Och jag märkte ju direkt, vad gör jag med mitt liv? Jag har ju den här rösten, bästa rösten någonsin. Det är som smör alltså, det är som smör. Min röst är som smör!
Fattar du? Hej brorsan. Nulla. Ah, nu kommer det bästa. Spola fram till bitet. Spola fram till bitet. Everybody put your hands up in the air. Fram i slaktan, upp med rumpan. Inser ni hur bra det här är? Inser ni hur bra det här är? Det här är bästa. Ingen har gjort något så här bra, fattar ni? Det här kommer bli succé. Ska alla ni ha en varsin platta nu eller med er hem? Lyssna med barn, familj. Vi kör, det här är bästa jag någonsin hört alltså. Woo! Fram i slaktan, upp med rumpan. Johnny pumpa lilla stumpan. Fram i slaktan, upp med rumpan. Johnny pumpa lilla stumpan. Fram i slaktan, upp med rumpan. Johnny pumpa lilla stumpan. Fram i slaktan, upp med rumpan. Johnny pumpa lilla stumpan.